through the middle of the field, and now they head down the length of the start-finish straight. So already under racing conditions, two-stroke oil burning off those cars. And still, in second place behind Derek Rogers, is the flying Super Swede. And that's Lennart Poland, but the man that is looking incredibly comfortable there in fourth position, just about picking off as they go into the sweeping Cox Corner and heading off down to Beckett. That's number 92, the Swiss champion, Paul Gudel. Paul Gudel. Och värmen från det bakre avgasröret här in i kylan, det har stoppat nu. Det är hela tiden justeringarna in i det sista. Det är aldrig färdigt för man har gått över mållinjen, för man har satt sig i finalfältet där ute då. Då finns det inget mer man kan göra. Bryta eller vena. Det är lite tantverk det där, säger jag. Ja, här måste man kunna allting ifrån att vara kock och skruva och allt. Köra måste man kunna också. Ryckte in femman i spänn. Det gick ju bra. Men du vet, jag missade ju målflaggan. Ja, jag såg. Och jag... därför jag kom en gång till. Ja, jag undrar, tänkte jag, ja. Jag tänkte jag kom ner där. Var är målflaggan där? Jag fan såg inte. Jag åker ett varv till. Så jag bara drog. Vet. Det är som vanligt alltså. Jävla hosta jag har. Det finns bara en där. Den här är bättre för hosta. Ja, men de här påsarna vill de nog fan ha. Ska vi ta den här honung? Den är bäst. I think so, close to that, because I didn't measure it after I take the gasket off, but I had 0.4 before and I put 0.5 there, so it should be around there, 12.6. Och sen så sätter de i större huvudmunstycke. Ja, 340 hörru du, och den är perfekt. Ja, Lennart, nu sitter vi här i Silverstone efter då den första riktiga träningsdagen. Hur tycker du att det har gått idag? Ja, det har nog gått väldigt bra att vad jag kan se på tidlistan där, så är jag väl den enda som har kört under 1.31. Jag är väl nästan en sekund snabbare än någon annan. Det måste ju vara godkänt. Very big.
for the start-finish straight. So already under racing conditions, two-stroke oil burning off those cars. Derek Rogers leading from number one, and that of course is Lennart Bolin, tucked in there in third place with number 32, and that of course is Richard Dean from number seven. Roger Goff behind Roger Goff, we had 99 back, and Rogers cut, bucks and twists and brays, and Derek is there in first place. Second still is Lennart Bolin. Lennart Bolin trying to hang on to the flying Derek Rogers, but Rogers has grabbed himself a cushion, a lead, and they're lapping round there, would you believe? 1:31.71, so it's getting incredibly quick out there. 1 minute. The victory, the checkered flag, waved with meaning to number eight, Derek Rogers. In second place, a comfortable looking second place, to number one, the current world champion, 250 Formula E, the super sweet himself, Lennart Bolin. Hej så mycket. Hur gick det till här nu första heatet? Vad hände egentligen? Ja, jag vet inte själv vad som hände, men du säger de andra som jag känner, de säger att det var en sydafrikan som stötte till mig så jag åkte av. Stötte till var då någonstans? Det vet jag faktiskt inte. Jag kommer inte ihåg det. Men troligtvis så tror jag att måste skjuta till bak här någonstans. Så att jag flög av banan helt enkelt. Men jag vet jag inte. Tror du att du kan vara med och köra nu imorgon? Ja, det ska jag göra. Jag ska åka. För 17. Det gäller att komma hem imorgon. Martin, will the battle be with you and Lennart? Well, I don't know. We thought it would be in Le Mans and we thought it would be in Hockenheim and we both had trouble. So, but hopefully today, I think Silverstone here. Lennart's always had problems, but perhaps it's his lucky year this year. När det hände den här avåkningen? Idag. Var någonstans? Var hände det? Ja, den hände efter start och målrakan här nere. Jag försökte att klippa till. Köra om den nere. Men det var en till som gjorde likadant. Samtidigt alltså? Samtidigt. Nej, inte samtidigt, men strax efter när jag var på sidan av honom. Det blev för trångt då eller? Då small det bara. I sidan på mig. Och sen rökte jag bara. Och sen så kom det en massa grus och sten och sen var det stopp. Hur fort tror du att det gick när du åkte av där borta? Två undringar gick det väl antagligen. Ungefär. Jag tror. När jag höll på att köra ihop med en här som fick en däckspunka i kurvan här ute. Där gick det väl ändå fortare. Framför mig så... krängde djuret av. Så att det var lite värre kanske. Men det gick bra. Så att man måste vara tandläkare, utbildad doktor, mekaniker, revisor och
förare på en gång. Så nu är jag ju nu är jag tandläkare. All konstnär. Ja. Okej, nu då. Jajamän. Håkan, hur är det att köra på Silverstonebanan? Ja, det är ju en upplevelse för mig som är otrolig. Jag har kört bilbana hemma i Sverige och det går inte att jämföra. Det här är ju en Formel 1-bana. Det finns två banor i världen och det är Paul Ricard i Frankrike. Och så är det då Silverstonebanan som är de snabbaste. Och det krävs väldigt mycket erfarenhet för att lära sig en sån här snabbbana. Vilka farter kommer man upp i här med superkartarna? Ja, vi har en snitthastighet runt här som ligger på 200 km i timmen. Och en topphastighet på runt 250-270 km i timmen. Till andra platsen. En kort kommentar till loppet. Ja, det utvecklade sig kanske inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag kom iväg väldigt dåligt i starten och efterhand så började det fungera så jag kunde avancera. Jag tror jag var 20:e man någonstans i starten. Va? Men efterhand började fungera och jag körde upp. Men sen kände jag tre varv från mål, då började bakdäcket vänster sida och släppa. Va? Så att jag kunde inte köra fullt i flera svängar. Och det gjorde att jag just hann ikapp dansken här nere, sista målsvängen. Har inte det hänt alltså, men det är ju nu så på det viset att det händer ju alltid någonting. Va? Men om jag säger då har däckarna bara fungerat, då har det inte varit något större problem. Va? Lennart, vad hände här efter Silverstones Grand Prix? Efter Silverstone här nu så åker jag hem och laddar upp för Mantorp, Nordiska mästerskapet nästa helg. Efter det är det slut för säsongen och jag hoppas att kunna komma ner till Australien och köra slutet av oktober.